låg in på finalen, skötte in i Football Cup juniorer. Majf började av andra halvlek, leder med 3-1 mot Aneby. Så det luktar lång väg att Majf kommer försvara sin seger från i fjol. André Rakko har varit turneringens store man i Majf. Han gjorde 2 mål i... Det blir 3-1 i semifinalen mot Enemy. Och redan även... Han har gjort 2 mål här sedan säkert 21 mål också. Så jag talar 3-1 till Majf alltså. Ja, det blir inte dåliga. Prestation. Han lyckas vinna igen. Majf som hade lite knackigt förlorat en match i gruppspelet. Och lite problem, men har kommit starkt i slutspelet här. Men Slomjabia är ganska komfortabelt. 3-2 ändå, men i kvartsfinalen sen blev det slåman ner med allt som nu Aneby. Nej, men det tar ungefär. Aneby reducerar till 3-2. Och 6,5 minuter kvar av andra halvlek. En reducerings. Kommer Aneby igen, slarv i maj. Nej, men... blir inget annars. Majs målvakt Robin Hellman kastar ut långt mot sin och Sekic. Här kommer André Rakko. Rakko till Sekic. Sekic dribblar och lägger den mål. Sedan Sekic. Och 4-2. Nummer 12. Sedan Sekic. Ledningen till 4-2. Sedan Sekic som också är en talang, den har längd. Ser i alla fall utseendemässigt ut lite som Zlatan, men sin, i alla fall med sin kanske stora näsa som han liknar honom. Men även kanske med sina fotbollskunskaper lite grann. 2 mål har han gjort här i finalen. Kameranerby. Det är inte dåliga. Mike som har en långboll mot André Rakko och springa på, men bollen är ute där. Sparrefors, lagkaptenen. Slå långboll. Nu har vi Zenon Sekic igen med bollen. Men det är avvärt. Sedan Sekic. Kan man göra något? Sedan Sekic. Men Aneby bryter. Går till motafall. Och loss. Ja, och skjuter mål. 4-3. Ja, det kan bli raffel där på slutet. 3,5 minut kvar. 4-3 till Majf. Det är Rakko. Snabb skott i farten där, men... Ja, det blir igen. Så där är det 4-4. Ja, 4-4 nu. Ja, Majf kanske trodde det var klart man gjorde 4-2. Så blir det raffande värre. 4-4 för Aneby nummer 14. Tobias Åkesson. Thank you.
Ja, vi återkommer här. Rafflande slut. 4-4 just nu.